choklad är en växt. Du anser det? Ja, för att kakobönan växer på träd. Eller? Det växer väl på träd? Nej, inte på... Men inte på träden utanför Fredrik, men i andra länder. Kom nu, Fredrik. Vi ska rensa här nu. Alltså, jag tror inte vi har så mycket onyttigt. Mini marshmallows. De här kan vi bara slänga. Nej! Den här kan vi slänga. Nej. Får man ta en liten? Nej. Va? När det går åt helskotta. Jag äter ingen vardag. Det är torsdag. Det är din söndag. Ja, för lilla är det onsdag. Då måste ju lillsöndag vara torsdag. Ja, och så är det måndag. Då måste man ju liksom... Nej, och, för att helgen och fredagen måste ju tisdag vara lillfredag. Ja, det är sant. Då blir måndag en klämdag. Ja, så alla dagar. Ät! Alltså, Fredrik! Tre vita choklader!